där borta. Välkomna till Morningstars förresten. Jättekonstigt. De lyssnar precis. Du kanske hör dem i bakgrunden där. De lyssnar precis på vad sin ledare säger. Han säger kanske höger om och så svänger de höger om. Eller kanske rakt fram. Jag vet inte vad man säger. Men de lyssnar i alla fall exakt på vad han säger. Och vet ni, jag tror det är så vi ska lyssna på Jesus också. När man läser Bibeln, då förstår man vad Jesus säger och vad han vill. Och då tror jag det är viktigt att lyssna och göra exakt så som Jesus säger. Om man säger, ljug inte, så ska man inte ljuga. Eller slå inte någon, så ska man inte slå någon. Det är viktigt att göra exakt så som Jesus säger. Precis som de här gubbarna, nu vet jag inte riktigt var de står. De står lite överallt. Han står där med sitt spjut. Hej då, säger han. Ja. Hej då, Morningstar.